Mitt namn är Anjor Osmanovic och jag är uppvuxen i Elbo. Jag spelar för Chelsea fotbollsklubb i England. Jag är med i projektet Ge tillbaka. Därmed stöttar jag en aktion som kommer att hållas i Elbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i detta viktiga arbete för att stötta våra ungdomar. Jag kan och vill vara med. Frågan är, tänker du vara med?